Mitt namn är Alice. Jag minns studentdagen som ja, men en av de bästa dagarna. För man har sett fram emot den dagen så länge. Och sen så är dagen där och det känns både sjukt overkligt men bara så bra. Hej, mitt namn är Filippa och jag minns studentdagen som en sjukt rolig dag. Och bara få fira med sin familj och sina vänner och det var sjukt kul, sjukt bra dag. Hej, mitt namn är Julia Sjögren och jag tog studenten år 2017 i Alingsås. Jag minns min studentdag som en väldigt fin och bra dag. Jag var omringad av mina nära och kära och det blev det så som jag hade förväntat mig verkligen. Väldigt, alla sprang runt och sjöng och dansade och hade väldigt bra stämning. Det var väldigt bra stämning hela dagen och det var väldigt kul att uppleva det. Så här ett år efter, nu har jag bott i Los Angeles i 9 månader och gått en ledarutbildning kan man säga. Och bara fått tjäna typ människorna i Los Angeles City. Och det har varit så bra, så tacksam. Under detta året så har jag, ja men jag bodde på Hawaii under hösten och just nu så jobbar jag i en skola i Alingsås och jag trivs väldigt bra med det. Just nu idag så jobbar jag på Volvo Cars i Torslanda som receptionist. Där jag tar emot besökare, leverantörer, och svarar i telefonen och är trevlig ansiktet utåt verkligen. Och mitt tips till årets studenter är att bara njuta av dagen och sen bara inte stressa in i skolan om man inte känner att man vill vara där utan ta tiden för att resa eller göra någonting som man själv vill. Ett tips för dig som ska ta studenten nu är att följa din dröm. Inte bry dig om vad man tycker eller tänker utan bara du mår bra så det är allt som räknas verkligen. Mitt bästa tips till årets studenter. Ja, men det är att verkligen försöka ta tillvara på just studentdagen. För det är en dag som aldrig kommer igen. Så gör det bästa utav den och njut. Ha det gött! Ha det så bra. Hejdå!